Igår kväll så var det tjejkväll här med massa namnkunniga seglartjejer, och ikväll är det Amerikas cupkväll. Gurra Kranz, Mange Olsson och många andra duktiga Amerikas cupseglare kommer hit. Själv så är jag lite fumlig när jag är till sjöss. Jag sitter där med Polyropes katalog och tittar på det senaste inom tågvirke och tampar och grejer här. Ann, jag som inte är så himla bra på splits, vad kan jag göra för att bli bättre? Då tycker jag att du ska gå in på vår hemsida www.poly.se. Där har vi laddat ner alla våra instruktionsfilmer och där kan du lära dig att splitsa de flesta linor. Så jag kan sitta hemma i goda ro och lära mig att splitsa alltså? Absolut, och du kan stoppa när du vill och ta om när du vill, så att det rekommenderar jag dig. Ske pris och tack, för man vill ju inte göra bort sig när man är där ute. Jag tror säkert att ni kan gå upp till Polyropes på andra våningen också här på båtmässan och få lite goda tips och råd av de som står bakom disken här. Vi är tillbaka här med båtmässan idag om en timme, och då ska du få se på en bil som går på vatten. Kenneth Torne heter jag.